Får ni plats? Feminister och partivänner i Unga Feminister och Feministiskt initiativ. När jag ser er alla här så är det utan tvekan som jag säger, vi kommer in. Jag skulle vilja börja med att ge en liten rapport om hur läget är nu när vi börjar besöka skolorna runt om i Stockholm. Där elever kommer fram och säger, alltså jag var på ett sådant home party, men jag visste inte. Jag orkar inte vänta i 100 år. Jag röstar rosa, jag röstar på Feministiskt initiativ. Och ibland när vi kommer till skolorna så möts vi av en blockad mot rasism. Elever som sätter stopp för hat och för en öppen skola. Och det gör mig så förbannat glad över att se att de personer som stod längst fram i blockaden står här i publiken. Det är medlemmar i Unga Feminister som sätter stopp för rasister. För Unga Feminister tror inte på tystnad som strategi mot rasistiska partier. Vi säger att det får vara nog nu. Vi kräver att skolan ska vara en plats för alla elever och inte ett fåtal. Att skolan ska vara en fristad där du inte behöver oroa dig om du ska bli upphämtad och utvisad. Vi kräver att riskkapitalister inte ska kunna sätta en prisklapp på elevers huvuden och att vi förbjuder vinstuttagen. Och vi kräver att det hat hbtq-personer, den sexism, rasism och funkofobi som elever dagligen möter omedelbart slutar. Och det är så att vi Unga Feminister vill ju inte bara ha en normkritisk skola nu. Vi ville ha det igår och i förrgår också, men det händer inget. Vi unga är trötta på att förpassas till framtiden, för vi är här och nu väntar vi inte längre. Jag heter Lisa Palm, är sammankallande för Sveriges tredje största ungdomsförbund, Unga Feminister. Och kandidat i Stockholm stad för att sätta ungas rättigheter på dagordningen. Partivänner, nu går vi in, vi kommer in.